Priset på guld har aldrig varit högre. Politisk osäkerhet i Japan, Frankrike och USA bidrar till att den mytomspunna metallen är dyrare än någonsin. Detta är världsekonomi. Klas, i veckan har guldpriset varit uppe nära $4,000 per troy uns, tror jag till och med man säger på svenska. Det här är en gammal handelsstandard från medeltiden, runt 31 gram. Men det är en gammal marknad, helt enkelt. Ja. Men guld runt $4,000, Goldman Sachs tror kommer gå över $4,000. Vad betyder det här? Det här brukar ju ses som ett mått på rädsla. Högt guldpris betyder hög rädsla. Stämmer? Ja, det är ju en av, kan man säga, de karaktäristika som man brukar ge guldpriset. Och man kan ju titta på till exempel guld mot olja eller sådana saker, för att liksom oljepriset kan stiga när det är högkonjunktur. Det kan ju också stiga av andra skäl som när det är geopolitisk osäkerhet. Men guld i sig, absolut rädsla, men kanske den mest klassiska delen av guldpriset är ju det här inflationshedge. Alltså om allt annat, liksom om inflationen stiger så vill man ha guld. Sen för att man tror att det bevarar värde. Ja, det har det ju gjort historiskt. Framförallt när man får mycket inflation, så det är liksom inte någonting som kanske bevarar, alltså som, om inflationen stiger lite grann så kanske inte guldpriset är det som ska avspegla det bäst, men om det blir väldigt mycket inflation då är guldpriset en bra tillgång, har det varit historiskt. Så att, det finns, men vi har antagligen ett antal saker mer som påverkar guldpriset. För just nu är det väl inte inflationsrädsla som driver upp guldpriset, eller är det vad du säger? Ja, men det är det som är frågan, för att vi ser inte det i de klassiska inflationsbarometrarna som bondmarknaden. Alltså där finns det ju en möjlighet att separera förväntningar på inflation i marknaden relativt de vanliga räntorna vi tittar på. Och där ser vi liksom ingenting som så här riktigt signalerar att marknaden är väldigt orolig för inflation. Men det är klart att om man tänker på just det här att guldpriset också innefattar ett inflationsskydd som är liksom lite mer för den här väldigt höga inflationen som kanske inte är så sannolikt, men om den kommer så blir det riktigt illa. Ja, då kanske det finns ett sånt inslag. Så att jag skulle inte utesluta att guldinvesterare idag, som säkert drivs av massor med olika faktorer, men att det finns en sån tanke i bakhuvudet att den situation som vi befinner oss i världen, som vi har pratat mycket om, skuldsatta stater utan någon tydlig väg framåt som leder till förbättring. Hur slutar det historiskt? Ja, det slutar med mycket inflation för att det är den enda lösningen på problemet. Och det är ingen bra lösning, men då är guldpriset en hedge mot det. En som inte gillar guld är Warren Buffett, legendarisk investerare. Han skrev 2021: om du äger en uns guld i en evighet kommer du fortfarande äga en uns guld när denna evighet är slut. Vad menar han då? Ja, men då är det ju så att guld har ju ingen direktavkastning. Alltså om du har en aktie för ett bolag som delar ut en del av vinsten, så får du ju liksom varje år betalt, och det är samma sak med en obligation. Du får liksom en löpande kupong. Och det är så vi tänker på tillgångspriser generellt, att man vill ha någon typ av ränta. Det får du ju också om du lånar ut dina pengar. Medan guld då, ja, men du får ingenting. Och du kanske till och med måste förvara guldet om det är fysiskt guld, och det kanske kostar pengar. Så att det krävs liksom att du får en förändring av själva priset på guld för att det ska vara värt avkastningen. Så därför är det ju ingen som förespråkar att man ska hålla liksom hela sin förmögenhet i guld som då inte ger någon yield, men att det är just en hedge mot en utveckling där väldigt mycket annat tappar i värde. Och då kan man säga i den här miljön, om man ska hitta ytterligare en förklaring, att räntor, framförallt amerikanska räntor, har ju gått ner, Fed har sänkt räntan. Ja, då blir liksom, om vi tänker att guld har nollavkastning eller noll ränta, då blir ju då när marknadsräntan i form av Fed Funds då går ner, så blir i alla fall den här skillnaden eller spreaden blir mindre, och det i sig gör då att det väger mindre mot guldet, det faktum att det inte finns en avkastning på det. Precis, med låga räntor i världen så blir nollränte produkten guld mer lättare att svälja helt enkelt. Men det var ju absolut inte så, alltså räntorna är inte på noll som de ju var. Nej. Och då var ju, kan man säga, det argumentet mycket starkare jämfört med nu. Men sen har man det här med fysiskt guld, alltså det är tydligt att centralbanker investerar mer i guld än de gjort tidigare. Varför gör de det? Ja, det är man liksom mest, höll jag på att säga, konspiratoriskt lagd, så är det också, de litar mindre på dollarsystemet.
och därför vill ha mer av en reserv i guld. Jag vet inte, det kanske gäller vissa centralbanker och kanske påverkar lite grann. Men det var säkerhetspolitisk oro om saker och ting bryter ihop säkerhetspolitiskt. Vill man sitta på grejer? Och det pratas om att Kina vill vara en konkurrent till att förvara fysiskt guld som i USA gör för många länders räkning idag. Så att det kan också finnas en sån faktor. Och när det gäller fysiskt guld så går det liksom inte att mina fram så mycket hur snabbt som helst, utan det finns ju liksom en, som det heter, oelastisk utbudssida som gör att då priset kan stiga. Visst. Men många trycka guld på en centralbank. Det går inte att göra det. Nej. Men kanske möjligtvis skulle en del säga den viktigaste faktorn av alla, det är ju att det finns mycket pengar där ute och folk liksom köper det som stiger i pris då. Så att, bubbla alltså? Så att det skulle kunna vara också ett bubbelinslag. Och bara helt kort innan vi går vidare på den politiska osäkerheten i 3 länder som då de senaste dagarna har triggat en del av den här ökningen i guldpriset. Det finns ju en klassisk relation mellan dollarn och guldet som är att när dollarn går ner går guldet upp, och när dollarn går upp går, nu tappade jag bort mig, de går åt olika håll helt enkelt. Eftersom guldet är ställt i dollar. Ja, så blir det då kan man säga, om priset ska vara oförändrat i till exempel svenska kronor eller euro, ja då måste ju guldpriset variera med dollarvärdet. Så när dollarn går upp så blir även guldet dyrare, eftersom det blir dyrare för resten av världen att köpa. Och vad händer med dollarn just nu? Ja, men den har ju trendat neråt under året, men det förklarar ju absolut inte hela gulduppgången. Så att det är ju andra krafter i spel också, definitivt. Så att rädsla spelar roll, men det kan vara en bubbla också. Ja, men rädsla är inte, för vi ser ju inte de klassiska andra indikatorerna på rädsla i marknaden som liksom det som vi kallar implicit volatilitet, det vill säga de förväntade svängningarna som investerare har i marknaden, de är ju inte höga. Så att den typen av indikatorer är inte i paritet med att guldpriset stiger. Så att rädsla kanske är fel ord, men snarare hedge mot ett osannolikt men möjligt utfall. Som då är att de här stora underskotten i de länder som vi nu kommer att prata om på sikt kommer leda till mycket högre inflation än vad vi vill tänka just nu. Ja. Låt oss ta dessa 3 länder i ordning. Låt oss börja med Frankrike. Du åkte till... Dessa 3 länder, problem har vi i många länder, men nu ska vi fokusera på de 3 länder som lyfts fram som förklaring till det ökade guldpriset de senaste dagarna och som är roliga att prata om generellt för att det är intressant. Yes. Frankrike, du åkte till Frankrike förra veckan och orsakade direkt regeringskris, Claes. Den var ongoing, tycker jag man kan säga. Ja, men det var väl så här, man trodde att regeringskrisen i Frankrike inte kunde bli värre. Sen åkte du dit och sen blev den värre. Det är lite obehagliga frågor från min sida. Ja. Nej, men vi gjorde en resa både till London och Paris faktiskt för att just ha lite örat mot rälsen när det gäller de frågor som är delvis gemensamma för Frankrike och Storbritannien, som är ju inte så mycket politisk instabilitet i Storbritannien egentligen. Labour har ju stor majoritet i parlamentet, men ändå liksom det skakar ju, och dåliga statsfinanser och hög statsskuld och sådär. Och i Frankrike så har man ju en, som det verkar, hopplös situation som ju, tycker jag man kan säga, fransmännen kanske liksom ändå är mer naiva möjligtvis en utomstående bedömare att liksom se, de tänker att det kommer väl ändå gå ganska bra, kommer lösa sig. Och de var ju också rätt optimistiska kring att man skulle hitta ett regeringsunderlag som skulle kunna leda till en budget. Det kan ju fortfarande hända, men det ser ju illa ut. För det som hände var så att Frankrikes nya premiärminister Sébastien Lecornu avgick i måndags mindre än 24 timmar efter att president Emmanuel Macron utsåg då en ny regering. Obligationsmarknaden gillade inte detta. Räntan på franska 10-åriga obligationer gick upp till 3,6. Och det här är då landet med eurozonens största underskott. Nu i en allvarligare politisk kris än innan du åkte dit. Och med en president som väl kanske är den mest politiskt lama ankan av alla politiskt lama ankor just nu, Emmanuel Macron. Stora marknadsreaktioner på det här. Var det för att man blev förvånad och inte gillar att bli förvånad? Ja, och sen ska vi säga stora kanske inom citationstecken. Alltså det här är ju... Vilket jag överdriver igen. Ja, men alltså det
det är klart att marknaden hade nog det här på känn. Alltså, tittar man på franska statsobligationer så är de ju liksom, har ju utvecklats dåligt under de senaste åren, relativt tyska. Men det är ju inte, alltså just nu om vi ska prata punkter så ligger det drygt 80 punkter över Tyskland i det här 10-årssegmentet som ger lite benchmark för den här typen av grejer. Går vi tillbaka till eurokrisen, 15 år snart, så var det ju liksom procentenheter, alltså hundratals punkter som till exempel Italien drabbades av och Spanien och sådär. Och jag tror att det är väl egentligen svaret på frågan varför franska politiker, eller för den delen franska väljare, inte inser allvaret till fullo. Det är att det fortfarande inte kostar så mycket att bedriva den här typen av politik, det vill säga, eller snarare att inte bedriva en politik som för dem åt rätt håll. Att det är inte riktigt kännbart för väljarna att liksom räntor är så pass höga som de annars skulle behöva vara. Mm. Är det den europeiska centralbankens grundroll att köpa franska statsobligationer? Det är definitivt en faktor att de skulle kunna öka sina köp och byta om i sin portfölj. Det tror jag finns i bakhuvudet, inte på väljarna utan på marknaden. Att det är det. Och sen så liksom är det alltid lite grann som i USA. Det är svårt att veta, det här liksom, situationen kan man säga är långsiktigt ohållbar, men den är inte nödvändigtvis ohållbar ytterligare ett år eller två. Så att det här med timing som vi återkommer till, det kan ju fortsätta ett tag till. Och innan man får rätt timing så är det kostsamt att ligga för att det här ska bli värre. Men de här vinklarna som man har kunnat läsa de senaste dagarna om att det franska politiska kaoset som då nådde nya nivåer när du satte när du besökte landet förra veckan. Bidrar det till exempel det här höga guldpriset? Eller är det bara liksom en journalistisk vinkel som folk gör? Jag tror att den kanske är lite mer journalistisk. För att jag tror inte att man ser att det liksom nödvändigtvis för oss närmare deras endgame som jag pratar om. Liksom att det skulle bli väldigt hög inflation. Framförallt med fallet när det gäller Frankrike. För att till skillnad från USA och Storbritannien så har ju faktiskt inte Frankrike den möjligheten att trycka pengar. Alltså med det menar vi då att man har en självständig centralbank förvisso, men den ligger ändå under statens liksom arm, och man kan ju inte i praktiken defaulta på sin egen skuld när man har en valuta som man kan trycka. Det vill säga, då är det mycket bättre att säga, här har vi lånat ut massa pengar, ni får pengar, de må förvisso tappa väldigt mycket i värde, men vi har betalat tillbaka. Men vi har betalat tillbaka. Frankrike, med monopolpengar. Ja, Frankrike befinner sig eller skulle kunna hamna i situationen, det är en bit bort förvisso, men om man tänker tillbaka på eurokrisen och Grekland, som ju inte har så att säga penningtryckarmöjligheten, så är det så här att skulden är vad den är i en valuta som man inte äger, och då är det bara att strama åt som gäller, eller beskatta folket mer eller på något sätt. Så att på det sättet så är det ologiskt om oro för Frankrike skulle leda egentligen till att man vill hedga mer i guldpriset, skulle jag säga. Det är mer rimligt om det skulle vara USA och Storbritannien, och där finns det ju en ständig oro, eller frågetecken åtminstone. Jag vet inte om den har accentuerats på slutet. Ja. Låt oss därför gå vidare till ett land som kan trycka egna pengar. Japan. Japan har ju också varit omdiskuterat de sista dagarna utifrån den politiska utvecklingen och vilka konsekvenser det kan få för centralbankens agerande och även finanspolitiken. Besked om att Sanae Takaichi är då Japans sannolika nästa premiärminister fick vissa konsekvenser på marknaden, för att då hon är för en mer expansiv finanspolitik, vilket man då tänker kan spä på inflationen, antar jag. Och man tror då även att det här kan leda till en mindre hökig inriktning, mer kanske traditionellt japansk inriktning från den japanska centralbanken. Hur viktigt är det här? Ja, men det är jätteviktigt, och vi får väl se var det här landar. Det verkar som du säger som att hon kommer bli premiärminister. Vilket manöverutrymme regeringen har, det återstår att se. Men hon verkar ju vara, vad jag har förstått, en anhängare av Abe, den gamla premiärministern. Abenomics. Som ju fick det uttrycket myntat efter sig. Och han ville ju, det här var ju en tid då Japan var fast i
deflationsträsket kan man ju säga lite liksom överdrivet, för det var inte deflation, det var ju snarare låg inflation, men omkring nollinflation eller däromkring i alla fall. Och det var ju ett problem då, för då hade man ju liksom inga löneökningar. Liksom nominellt fick man inte fart på ekonomin. Huspriser som gick neråt. Precis. Och där är vi ju inte, för Japan har ju inflation. Och det är snarare så att centralbanken har höjt räntan relativt långsamt givet inflationsutvecklingen. Och man har ju hela tiden varit försiktig från Bank of Japans sida och säga liksom att okej, vi tror att inflationen är här för att stanna. Och trots att löneökningar har också varit med japanska mått mätt ganska höga. Så att man nu kommer in och säger så här, jag tycker Abe gjorde mycket rätt, och han använder sig då av finanspolitiken. Han ville liksom att penningpolitiken och finanspolitiken skulle jobba tillsammans för att ta Japan ur deflationsträsket. Men i och med att man inte är i det träsket längre så är det ju snarare risken för, inte minst givet Japans statsskuld, att man hamnar i med snarare höginflationsmiljö, i alla fall en miljö som inte marknaden gillar. Så att det är ju mycket mer av ett vågspel om man slår in på den vägen, att bedriva mycket mer expansiv finanspolitik. Och så blev man förvånad för att man trodde att det var en annan person som hade högst sannolikhet att bli partiledare för det liberaldemokratiska partiet här. Ja, och här hade ju marknadsreaktion. Det var ju liksom kraftfullt. Både på räntor, japanska yenen tappade ganska kraftigt, och börsen gick upp mycket. Så att det var ju tydligt att det var oväntat. Och bidrog det här då, som vi förstås får följa, för att det här är viktigt, och Japan är ju väldigt intressant. Alltså allt från de här problemen med zombieföretag till hur snabbt räntehöjer man sig ur en vana att ha superlåga räntor heter det, till demografiska utmaningen och så vidare. Men nu glömde jag vad jag skulle säga. Fråga, kan det ha lett till högre guldpriser? Mycket mer troligt tycker jag. Mycket mer troligt för att, eftersom vi hade stora marknadsreaktioner generellt, och de pekade just på att liksom, det mer inflation i systemet om man ska liksom hitta någon sådär. Så ja, det kan ha bidragit. Tror du att det här kan ha skrämt politiker i Japan apropå marknadens disciplinerande effekt? Alltså japanska räntor är fortfarande, de är ju betydligt högre än de har varit. Men de är ju inte anmärkningsvärt höga utifrån vad det, alltså vi pratar om den här snöbollseffekten när det gäller finanspolitik, när liksom räntekostnaderna börjar äta sig in i budgetutrymmet väldigt markant och liksom knuffa undan andra områden, så leder det till någonting som liksom, till slut blir ohållbart. Där är vi ju ändå inte i Japan riktigt än. De är tillräckligt låga helt enkelt, räntorna. Och det som har hänt när inflationen är högre är ju också att ekonomin växer ju faktiskt snabbare i nominella termer. Kom ihåg att skulderna är ju nominella, det vill säga inte justerade för inflation. Så inflationen hjälper ju till lite grann här. Och eftersom räntorna är ju faktiskt lägre egentligen över hela kurvan än inflationen. Så alltså, oavsett löptid så skulle det behöva bli högre räntor för att det här på riktigt tror jag skulle skrämma politiker. Så man lär gå in på den här vägen av mer expansiv finanspolitik och också en långsammare räntehöjningsbana i Japan. Alltså Bank of Japan ska ju inte styras på det sättet direkt politiskt. Så vi får väl se. De har ju det diskuteras ju hela tiden på det sättet. Som att det här innebär att den japanska centralbanken också kommer att X och Y. Så pratar man ju hela tiden. Nej, vi får se. Helt enkelt. Jag tycker det är högst oklart. Vi ska också komma ihåg att Japans statsskuld då, stor som den är väl omkring 240% av BNP, så den är ju typ dubbla amerikanska. Men de har haft den länge. De har haft den länge, och den är ju finansierad inhemskt, och det är ju väldigt viktigt att man är ju inte i knät på utländska investerare, utan man har ju ett överskott i utrikeshandeln typiskt, och man har ju Bank of Japan då, som ju äger en stor del av statsskulden. Kan man ju tycka låter obehagligt, för att i princip kan man säga att staten äger sig själv när det gäller skulden. Men det gör ju också det svårare att se den här typen av liksom run som man kan oroa sig för generellt. Liksom när man ser utländska investerare som bara lämnar marknaden och säljer allt de har. Den är ju svårare att se för Japans del. Låt oss därför gå vidare till ett land som har just mycket av sin statsskuld i utländska investerarhänder. USA, som vi förutspådde här förra veckan, det var kanske inte den svåraste prognos.
har den amerikanska staten stängt ner eftersom man då inte lyckas få de utgifter som behövs för att hålla igång staten godkända av kongressen. Vad är de ekonomiska konsekvenserna? Alltså det finns ju direkta ekonomiska konsekvenser genom att vissa, det är inte alla myndigheter som är nedstängda, men det är ju ganska brett den här gången. Och den direkta effekten blir att vissa som jobbar, tjänstemän, får inte betalt och då kommer det ju ut mindre kulor i systemet. Så att det finns ju en viss direkt effekt som man skulle kunna ana så småningom när vi får ekonomisk statistik. Men för oss som tittar på amerikanska ekonomin så är det en direkt effekt också att det inte kommer ut grejer från myndigheter som inte arbetar. Ni inte vet vad ni ska titta på? Nej, precis. Nej. Så att vi har ju lite av en blackout när det gäller viss ekonomisk statistik. Ja. Och det är ju, får vi se hur länge det här varar. Vi hade ju sysselsättningsdata då, första fredagen i månaden typiskt, som inte kom ut. Det var en väldigt tråkig fredag för dig, Claes. Jag hade faktiskt annat för mig så att det passade ganska bra att just den inte... Vad är väl en bal på slottet? Ja. Precis. Men sen nästa vecka så är det planerat då med KPI enligt kalendern, alltså inflationsdata. Och det är egentligen de två nyckeldata som Fed brukar titta på. Så skulle det här dra ut på tiden får vi se om det gör det, för det pratas redan om att man närmar sig kanske en lösning. Vi kanske kan prata om vad den lösningen skulle kunna vara. Men skulle det dra ut på tiden, för det gjorde det ju faktiskt, jag vill minnas att det var julen 2018-19. Över årsskiftet så var det över 30 dagars nedstängning. Skulle det bli så långt, då kommer ju Feds nästa möte som är i slutet på den här månaden då ske utan att man har fullständig data, vilket ju är rätt ovanligt. Nej, man flyger blint just nu i världens största ekonomi, och det är ju väldigt många andra delar av världsekonomin som bygger på att man tittar åt vilket håll den amerikanska ekonomin flyger och sen själv flyger efter det. Och just nu så ser man ingenting där. Nej, och då kan man ju säga då, apropå konsekvenser, vad vi inte ser konsekvenser det är på finansiella marknader. För där sker det väldigt lite baserat på det här. Ja, för man tänker det är ändå mörkt. Ja, man tänker liksom att jag tror att en viss data får vi ju, det är inte bara data från myndighetssfären som man brukar matas med. Så att man tänker nog att det där löser sig, och de ekonomiska konsekvenserna är inte så allvarliga. Men centralbanken måste ju vara mer nervös, för det måste ju vara jättesvårt att få. Nu förväntar sig ju alla den här räntesänkningen också i USA. Men den bygger ju på, kan man säga, det som har signalerats är att man vill hitta en väg fram där inflationen faller. Eller kanske inte, men i alla fall inte är mer av ett problem, så att det är troligt att den kommer att falla. Och man har ju hänvisat till den senaste räntesänkningen, den första i år. Den var ju baserad på, det var ju egentligen en försäkringspremie för att man såg en avmattning på arbetsmarknaden. Så att då vill man ju ha mer data på att den försäkringspremien behövs och att inflationen... Vad menar du med försäkringspremie här? Ja, men man kan ju säga liksom att man har ju sagt att man ser en ekonomi som i grunden mår ganska bra. En inflation som är för hög, men man ser svaghet och liksom sprickor på arbetsmarknaden. Och givet att räntan ändå är högre än vad man tror den kommer vara över tid, alltså den är högre än den här neutrala nivån, så menar man att det är rimligt att sänka räntan bara för att liksom inte, om man skulle hamna i en situation där ekonomin bromsar in tydligare, så vill man inte ha hållit en för hög ränta. Just det. Så det är liksom en balans där mellan, det är snarare en riskbild kanske man har sänkt på snarare än ett huvudscenario. Just det. Okej. Jag fattar fortfarande inte varför detta är en försäkringspremie, men jag förstår att man liksom inte vill göra detta för sent och då känner att man har utrymme att göra det lite tidigare ändå och sen se. Och nu är det som du säger tydligt att marknaden i alla fall förväntar sig ytterligare en sänkning på det mötet som är slutet på oktober. Vilket påverkar guldprisen? Det kan det göra, absolut. Eller kanske redan har påverkat guldpriset. Så att om Fed tycker annorlunda så måste man ju signalera det ganska snart, och utan data så är det svårare. Ja, så det är alltså ingen data om läget just nu i världens största ekonomi, och politiska överraskningar kan man väl säga, kanske inte i USA ändå, men definitivt i Japan och väl också ändå i Frankrike skulle jag säga. Det tycker jag. Som har orsakat den här fokuset på vad som händer i dessa länder, inte minst med statsskulden, och som då kan ha bidragit till det här rekordhöga guldpriset just nu. Ja, och skulle vi få nu får vi se vad som händer i Frankrike, men det är klart att det man kan
oroa sig för, eller möjligtvis beroende på hur man är lagd och hoppas på. Och framförallt någonting som sannolikt skulle kunna påverka guldpriset, det är om man skulle få ett nyval och som sen leder till att liksom den mest populistiska delen av partispektrumet liksom med Le Pen i spetsen skulle få regeringsmakten, ja då skapar ju det också en osäkerhet i systemet som typiskt brukar gynna guldpriset. Så att det finns ju liksom fortfarande mer osäkerhet som kan materialiseras. Mm. Nu går vi vidare. Den globala bankalliansen för klimatet lägger ner. Beskedet kom i veckan. The Net Zero Banking Alliance, genom vilken de stora spelarna i finansvärlden lovade för bara 4 år sedan att anpassa investeringar och utlåning i enlighet med mål om att uppnå en klimatneutral värld år 2050, har lagt ner och gett upp. Ja. Ja. Det här är ett tecken i tiden. Det är ett tecken i tiden. Man spelar efter den nya politiska melodin Drill Baby Drill. Eller den har i alla fall fått många aktörer att lämna den här bankalliansen, och nu har man helt enkelt bara lagt ner. Man annonserade det här, det var inte alls länge sedan, i Glasgow, och nu är det helt enkelt borta. Tecken i tiden, säger du, punkt. Ja, nej, men det är klart att det sker inte i ett vakuum. Det sker inte i ett vakuum. Men till ära av den globala bankalliansen för klimatet, som alltså då har lagt ner i veckan. Veckans lista. 3 andra som bara lade ner. Plats nummer 3, Nationernas förbund 1919 till 1946. En global allians som kom till efter första världskriget i syfte att uppnå världsfred, slutade i praktiken att existera när dess olika medlemmar började invadera varandra. Då lade man ner. Ja, det hade varit stela möten. Stela möten. Plats nummer 2, veckans lista då med anledning av den globala bankalliansen för klimatet som lade ner. Andra som bara lade ner: Island 2008. Efter den stora finanskrisen 2008 lade Island som enda land, skulle jag väl säga, i princip bara ner det här med global finanskapitalism. Man lät banker gå omkull, betalade inte sina skulder, inte för att det hade gått. Satte några bankmän i fängelse, avbröt sin medlemskapsprocess med EU och gick och fiskade istället. Man skaffade sig en helt annan ekonomi och la helt enkelt ner. Mm. Det var inte så mycket att välja på. Det var inte så mycket att välja på. Men ibland är det ju rätt val att bara lägga ner. Vill jag lite lyfta fram här. Absolut. Ja. Plats nummer 1 på veckans lista. 3 andra som bara lade ner. David Cameron, brittisk premiärminister, utlyser folkomröstning om Brexit i tron att folket förstås kommer rösta nej till något så vansinnigt. Men det gör folket inte. Folket röstar ja. Storbritannien kastas alltså som en direkt effekt av David Camerons agerande in i sitt mest politiskt och ekonomiskt osäkra läge på decennier. Och vad gör killen? Han avgår redan på morgonen efter folkomröstningen. Nej, nu får någon annan ta hand om alla de här problemen. Som jag har skapat. Vi lägger ner. I expect to go to the palace and offer my resignation, so we'll have a new prime minister in that building behind me by Wednesday evening. Thank you very much. Right. Ja, det är alltså inte AI, han visslade faktiskt. Ja. Ja, det... Ja. Så kan man också göra. Det är en sorti, det är en kille som verkligen lade ner och bara sa, precis som vi såg, right. Nu lägger vi ner, Claes. Det gör vi för den här gången. Tillfälligt. Världsekonomin är tillbaka nästa torsdag. Det här är en podd från EFN Ekonomikanalen. Ansvarig utgivare är Anders Hägerstrand.